Vi får se hur man dansar då. Dansa då. Oj, kolla vad du kan. Eller, stopp där. Hej. Ska du prata med mig? Jaså? Nej, det. Singen tar ju faktiskt slutet. Jo, det gör den. Vad säger boven? Nej, inte där min fru. Vad säger boven? Vad säger boven, Klara? Hej. Gör du satig? Vad tog du? Vad är det? Den är grymt roliga fjärrkontrollen, eller hur? Eller hur? Oj. Du pratar med lampan. Här är lampan. Säg hej då. Kan du säga hej då? Klara, hur gör man hej då? Unka. Vi ser mig att du kan. Hej då. Där vinkade du, ja.